måste visa en grej för tittarna va. Vi var ju i Uppsala igår och hade event. Och titta vad jag fick där. Det här är en bild från min bok. Ni som har läst, ni vet vad det handlar om va. Ni som inte läst, gör det. Vi var på så här nationsgrej igår. Det, vi har ju börjat plugga här nu. Vi blir lite dragna av Hedda och Albin. Det är bra, vi blir utdragna ibland. Mm, faktiskt. Det känns som vår go-to annars så här. Kör till Max. Ja. Och sen tillbaka till hotellet och bara krascha här liksom. Ja, tror inte jag. Ja. Det blir nästan en extra fanträff där. Ja. Alltså det kom fram så många. Det gör det. Här har vi en som är mentalt redo i alla fall. Det märker vi. Va? Här har vi en som är mentalt redo. Det märker vi. Ja, jag är verkligen alltså. Ja. Pigga vaken. Ja. Något sån här. Här har vi present och fikapåsen. Tack för alla presenterna. Men ge oss inte för stora saker. Nej. Inget skrymmande. Nej, precis. Du borde ju ha så här mål på Patreon. Köpa en turnébuss. Exakt. Kickstarta den skiten. Ja. Jag har funderat seriöst på ibland att köpa en mini, alltså en van typ till det. Men ja, då måste man ju alltså veta att man ska använda det många år framöver liksom. Ja, då tänker vi kontakta något dansband. Och så har timeshare med dem. Augusti har vi den, så har vi resten av. Alltså det är lugnt om du står Donnes på den fortfarande. Yeah, det är lugnt. Det är bara nice om du gör det. Vad heter det? 100 Gex? 100 Gex, ja. Men det var lite min stil, sa du? Ja, väldigt ja. Stil, alltså. Ja, min stil. Om man gillar Dire Straits. Jag kommer att älska detta alltså. Så är det. Oh, det räckte med en sekund alltså. Hade du haft det här i spellistan så hade jag kört av vägen heller. Om du är så klar på den här låten. Ska vi gå eller? Yeah. Ja. Ja. Vet du vad jag upptäckte? Det här hotellet, det är safe to visit. Är det sant? Det känns skönt ändå att det är ett icke-dödligt hotell. Ja. Jag bott på. Ja, ska vi packa om här? Sen ska vi få in allt det där också. Ska du klippa in Pernilla Wahlgrens banger från Lidingö? Ja. Det var ju bara därför jag brukade det. Jag ville få uppleva den, vad den sången handlade om. Vi står över 200. Ja, jag vet. Samfäkt, Johan. Ja, yes. Kan det vara en norska stil? Bara stanna. Bara kör. Mm. Då är vi framme i Lidingö. Lidingö stör. Okej, vad fuck är Pernilla Wahlgren nu alltså. Jag har lite otalt med henne. Ska vi lösa det ikväll eller? Möt oss utanför Ariston Hotel, Pernilla, så ska vi snacka. Vad var det du sa, Johan, om att det kändes som att tiden har stått stilla? Men... Ja, på ett bra sätt. Och det här hotellet var fortfarande väldigt trendigt på 80-talet. Jag ska gå på nu. Jag hoppas inredningen reflekterar. Det finns kvar lite mögel från 80-talet. Ops, ej spons. Ej spons. Hej Basse. Min är det här roligt som ni känner. Åh du. Känns som de som jobbar i värsta hamnen 78 har hängt här en del. Har lämnat sin odör, så att säga. Tre stycken bra sängar till honom. Det är som en såga med björnarna som säger vad som var det. Jag tror han som satt där i kassan, det är fan vargen alltså. Ja, alltså inga fördomar, men det känns som att han har haft ett annat jobb alltså, som slutade nyss. Alltså, typ driv med pengar om någonting. Ja. Wow. Wow. Nej, vet du vad? Det var inte okej. Okay. Basse ska kolla över sina rutiner till nästa klipp. Nej, men fan vad gött. Ingen skitsäng den här gången. Nej. Det är fan ju vanligt. Vänta lite nu. Är inte den ena sängen lite bredare än de andra? Jag tror faktiskt att båda de här är lite bredare än den. Än den, så det finns en skitsäng ändå. Det här är... Nej, jag tror inte det är mycket skillnad alltså. Vi gör så här, Felix. Felix, jag delar sängarna, du väljer. En sån här, så det. Två och lite. Okej. Många galgar är det här? En galge, oj, wait up. Oj. Typ nästan två och en halv galge. Och där, en. Och lite grann sticker ut. Det är inte okej. Dags att tagga igång på träningen nu alltså. Yes! Så här det känns att vara i Lidingö. Yes! Jag fattar inte varför de tog bort det här från YouTube. Jag fattar inte det. Sicka moves alla har alltså. Ja. Se sen grabbar. Hejdå! Jag måste visa mina battle scars. Du visar dem till dig. Ja. Det är dumt att kolla telefonen när man springer i skogen alltså. Ja, det är inte det bästa. Det var riktigt sån millennial moment.
Ser man, jag blöder. Ser man, ser det här. Jävla hardcore man. Det var i Vietnam. Här står Vietnam 2022. Nu har vi kommit till Stockholm. Vi är på filmhuset. Vi håller på att packa upp. Vi hjälper Red här. Wow! Uh-huh. Nu ska vi snart göra detta. Det lär bli det största eventet på turnén. Alltså. Jag förklarar meet and greetet öppnat. Så jävla skitkamera. Jag hatar den här kameran. Men som levererar spellistan så in i helvete. Hey. Here we go. Okej, Basse. Ja. Vad har hänt? Var är vi någonstans? Vi är i Stockholm. Vi har gjort på visning nu. Det gick riktigt bra. Det är ju den största på hela turnén och det var väldigt mycket folk, vi stod kvar väldigt länge. Jag har jätteont i fötterna, men det blev ett väldigt lyckat event. Nu ska vi hitta mat. Och sen ska vi sova. Är ni redo för hamsterdans igen, eller? Ja, fy fan. Det är här all energi försvinner. Det är inte liksom på visningarna. Nej, vi använder all skit i detta. Alltså. No hands. Ner. Alltså, mer är ju ingen riktning. Ja, men gör det. Åh, det är så mycket mer kvar. Och där går jag av. Du tajmar det nästan med slutet på den här låten, alltså. Man ser att de inte är alls heller. Det är helt svart här bak. Bra, jag är bara en skugga. Den mystiska skuggan. Precis. Du får höra av er om ni behöver mig igen. Kom upp till Umeå då. Ja, jag kommer till Umeå. Precis. Ha det fint. Hej. Hej. Okej, Basse, vad tycker du om hamster dance? Piss. Va? Piss bra. Fan vad nice, Basse. Morgon. Gött, vi har lite av en vilodag idag. Vi ska visst inget Borlänge imorgon. Så idag ska vi mest ta det jävligt lugnt. Kanske se en film på bio. Om vi pallar. Godnatt. Nej, vi ses i nästa klipp. Nej, idag ses vi inte ens i nästa klipp. Jo, det gör det Felix. Sån dag här idag. Det gör det Felix. Nu snackar vi alltså. Som har en kennel i rummet. Bara Morgan. Eller hur? Nu är det långt senare. Nu ska vi ut och äta. På restaurang där vi har ätit förut. Köttrestaurang som heter AG. Basse tokig skiten. Precis. Det där blir den dyraste måltiden under resan alltså. Det blir det. Antagligen. Det blir det. Häng med dit. Ja. Nästa nu väntar vi bara på mannen, myten, Felix. Turbotarmen. Ja, det var fan turbo nu. Jag lade den högsta hastigheten på tarmen. Jag har typ inte käkat någonting på hela dagen idag va? Så nu är det fan dags att bara... 3 kilo wagyu. Here we go. Precis, hur mycket var det nu kostat? Ja, det blir nog 300 gram, 1300 typ. Ja, så 13 000 då. Ja. 3 kilo. Det är väl ungefär din share av vinsten på turnén då eller? Idag var vi lite dumma i huvudet va? Ja. En gång i livet va? Får man göra det. Vi ska äta wagyu. Ja. Det är real shit. Hur är det så va? Tänk skulle vi så här undervälligare av det här va? Ja, det är tråkigt. Det var tråkigt. Ja. Helt okej. Okay. Precis.
Det är en explosion där alltså. Mycket bra. Verkar bra alltså. Mycket, mycket bra. Trevligt. Ja. Nej, men alltså. Men väldigt god. Men alltså. Man skulle nog inte betala mer än det. Nej, man skulle inte äta det liksom. Ja, det här äter jag resten av mitt liv nu. Nej. Men kul att ha testat. Som ni märker, vår spellista levererar återigen. Jag tänkte, vilken god sommar det var. Och det är igång direkt. Sverige är fint. Precis. Spellistan levererar igen. Sverige är metall. Det är svårt att hålla upp i det. Ja. Det är typ ett motell här, verkligen. Nu jävlar, är du spänd eller? Det är verkligen spänd alltså. Shit. Ja. Exakt. Ja. Vill inte du bära in min? Åh, tack Felix. Kolla, nu filmar vi. Oj, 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 vad han kämpar. Jag får klipp bort när han är snäll, det kan ju inte visa upp. Nej, nej, alltså, vi måste filma mer när jag är snäll mot. Ja. Och så kan du tvätta allt i den till mig. Ja. Det fixar du va? Jag fixar det. Mina kameror. Ja, jag fixar det. Ta bort kameran nu. Fuck you, fixar inte det. Kan du glömma? Filma den. Ja, fixar jag Johan. Är du uppe här då? Ja, det kommer att hänga med. Johan, det är ju inte någon som lättar, men det går lite snabbare att duscha. Man duschar tillsammans. Det är inte... Ja, vi har ju ganska bråttom nu. Jag är rätt så bråttom nu, Johan. Inget fuffens då, Felix? Nej, nej. Jag ska inte make a move. Shoot your shot. Nu när vi har flytt från det här gangsterhotellet. Det kändes jävligt skumt, måste jag säga. Det gjorde det. Det var skarpt. Ja. Första intrycket var att det är någon slags pengar, tror jag. Ja. Nej, det är någon där, men vi vill inte förtala dem. Nej, så här. Det är en känsla. Ja. Ja. De höll faktiskt på att renovera där och sånt, så att det kommer bli ännu finare sen. Exakt. Det är sånt kanske har gjort det i 4 år nu. Exakt. Ja. Av skatteskäl har vi renoverat för alltid. Lätt att sänka pengar i det. Ja. Men hallå, det kan ju också vara att det var ett temahotell. Där temat var skattefiffel. Ja, precis. Vi har temarenovering. Ja. Åh, shit, det här är så autentiskt. Frågan är dock nu, vems tur är det här skitsängen? För på förra stället så var det ju 3 stycken bra sängar. Ja. Ja, det var ju snarare 3 stycken skitsängar. Nej, nej, nej. Stopp. Men det var sånka. Men det var oavgjort i alla fall. Ja, det var oavgjort. Så vems tur är det? Vad tror du? Varför tror du jag parkerat mig här? Är det din tur? Ja. Ja. Du såg ju hej! Just det, jag såg ju skitsängen senast, just det. Alltså det här är jättemånga fel, så han glömmer ju direkt. Exakt. Ja, det är tyvärr inte. Ja, exakt. Ni skulle kunna lura mig. Alltså mitt minne går typ inte ens en dag tillbaka. Så typ så här. Ni skulle kunna lura mig. Men ja, okej, det var bra. Det var bra att vara ärlig. Bara. Ja, exakt. Jag kan ju se det sen på vloggen. Va? Så kan du få banor sen. Sen efter dagen efter att sett vloggen har jag glömt igen. Liksom. Ja, det är det. Alltså. Det är kört oavsett. Så Felix, du har läge att make a move ikväll här också. Ja, yeah, alltså det är många lägen att make a move nu. Ja, det skulle ni alltid gilla va, tittarna. Ja, jo. Ja. Från lite mycket ni... till fanfiction här. Nu är vi på väg till eventet. Ja, det är vi i Maximteatern. Det är några minuter dit bara. Det är en ganska lugn visning idag. Jag tror det är typ 60 sålda. Ni får sitta tätt ni som kommer alltså. Vi har en liten sån ritual vi gör innan varje gång. Ja, precis. När jag säger Montgatan. Sen Fjanton. Montgatan. Fjanton. Nu är jag redo att köra alltså. Vi vill se en annan övning också. En var det Johan. Ja, det blev 2 då. Han tog på mig också. Nej då. Om du kör introfilt, jag kan filma. Jag tycker vi ska gärna prata till Basse som filmar här. Mhm. Det klippet kommer med, kan jag säga, alltså. Alla tycker det är lite hetsk stämning här mellan Dalarna och Skåne. Vi måste hitta en gemensam fiende, och jag föreslår Stockholm. Ja! Det är ändå skit att det är största applåden nu. Hur kommer det sig att ni valde just Borlänge av alla städer som har tydligt? Du, det frågar vi ju. Det var för dyrt i Falun. Shit, och kolla på det här med
boxen. Så jävla fett. Det kommer inte hända, men alltså, vi hade kunnat kolla på Jocke och Jonna på filmen. För att bara... För att urvisa ursäkta. Ja. Det hade inte varit samma grej. Eller så här, du bara lägger. Kan jag... Eller... Om någon vill kolla så kan vi göra det. Jag har med dig på en tv. Det är inkor på tv redan. Så du bara... Ja, om vi byter ämne. Ja. Hej, vad har hänt? Ja, vi kan kanske byta ämne från det som vi precis pratade om. Konstigt klipp i klockan. Ja, precis. Plötsligt är det mycket mörkare ute. Ja, yeah. Jag vet inte vad som hände där. Nej. Ja, vi har haft vår visning i Borlänge. Mm-hmm. Och det gick bra. Det var det. Folk tyckte det var kul, verkade som. Det tyckte vi också. Yes. Ja, och imorgon bär det av till Umeå. Nej. Fulufjället. Fulufjället. Fulufjället? Ja. Vad är det för jävligt? Har du glömt det? Men det är helt dåligt. Ja, fast det är ju vid Umeå. Nej. Vi ska västerut. Där är det typ 7 timmar. Ja. Vänta lite. Varför ska vi... Då är det ju din omväg. Ja, det är ju alltså ett annat stopp. Kolla här, Felix. Nästa visning här på fredag. Ja. I Umeå. Ja. Mm. Så vad ska vi göra tills dess? Jo, vi ska vara i Fulufjället. Ja. Det har okej. Vi pratat om mycket. Jag trodde att det låg i Umeå, att det var därför vi var där. Nej, det finns inga fjäll i Umeå. Ja. Alltså okay. Det är ju inte det typ av väg, vi har ju åkt i norrut. Ja. Okej, okay. Vi ska inte till Umeå. Nej. Vi ska tegen till... Fulufjället. Ja. Sveriges högsta vattenfall, om vi pallar går dit. Yes. Sveriges äldsta träd. Johan är mycket taggad på Sveriges äldsta träd. Oh my god. Undrar om det ser gammalt ut. Kanske. We'll see. Sjuk hypotes. Ja, 9500 år. Fan vad sick alltså. Tänk ändå. Hitta det äldsta trädet, sparka på det. Du, Felix, vet du vad? Har man inte satt ut typ exakt på kartan vad det är någonstans, för man är rädd att folk, om man vet exakt vad det är. Att sådana som du. Att man kommer dit med motorsåg och sågar ner det. Det hade ju... Det är dödsstraff på den. Oj. Ja, alltså du hade haft all rätt att göra det, tror jag. Men jag ska också tillägga... Det här blir jättedramatiskt, för det är helt ur fokus nu. Jag ska också tillägga... Jag tänkte göra så dramatisk insynning. Okej, se arg ut på en ny. Felix, om du gör det så mördar jag dig. Och där gick den ur fokus igen. Vi skiter i det. Okej, det jag då får tillägga är ju typ så här att jag skulle ju inte göra det. Om det inte var så jävla roligt. Eller... det jag verkligen vill tillägga är att om någonting har hänt med det trädet de närmaste dagarna nu efter vi har filmat, det var inte jag. Mm. Alltså jag vill bara säga också att Felix blev mördad under den här turnén, så jag vill säga jäkligt trist. Ja, precis. Starkt. Vila i frid. Ja, precis. Det går bara att vara tal på Felix begravning. Jäkligt trist. Ja. Men hoppas dina fötter är bättre, Basse. Mm, jag tror bara får ta sig till de här två grejerna så är det lite landning alltså. Det är det alltså. It's a hike. Så vi får se. Kommer gå en bit va? Men kommer ha jäkligt ont efteråt. Ja. Men ska man gå någonting så är det väl då. Så vi kan inte gå till den delen där det är snö och runt oss. Det är jättelångt. Ja. Det är bara att köra rätt ut med den. Över fälten. Det är en sån terrängbil. Vad vi gör det? Typ mörda. Men jag tänker, vi lade ner svampen på filmen och så ser vi den.